Då har jag en triangel ABC så jag ska ta och rita den då. Så det, här, det här blir bara en skiss. Vinkeln B det var ju den räta vinkeln. Och då vet jag att BC är 27,4 och AB är 52,7. Och då ser jag att den här eh, är ju den kortare av de här två så jag låter den här bli 27,4 Så där är C. Och där får jag då av och den här då är 52,7 Nu ser du att den sidan är ju alldeles för lång i förhållande till den. Men det här är ju bara en skiss så att jag låter det här, eh, jag låter det här stå. För det här är ju för att kunna räkna det här på bästa möjliga sätt. Den minsta vinkeln är alltid motstående den minsta sidan på triangeln. Så, där. så den här längden är kortare än den längden. Alltså är vinkeln A mindre än vinkeln C. Så bara för att öva så kan vi räkna ut både vinkeln C och A med trigonometri. Ändå. Så för att räkna ut vinkeln A så har jag den motstående kateten och närliggande kateten. Så det blir tangens här. Så Tangens för vinkeln V är lika med kvoten 27,4 genom närliggande 52,7. Så V är detsamma som arktangens 27,4 genom 52,7. Så då slår vi det taninvers här. 27 genom 52,7 Slutparentes och den där vinkeln blir då 27,5 grader. Så vinkeln V är ungefär 27,5 grader. Och så sen kan vi räkna ut den här vinkeln U då på samma sätt. Det blir också tangens tangens för U. Men vi vet ju att det här är den minsta vinkeln. Så Det här är mest för träning. Så Då tar vi motstående 52,7 genom närliggande. 27,4. Så U är detsamma som arktangens. 52,7 genom 27,4. Så Då får vi arktangens. 52,7 genom 27,4. Så där. Så U är ungefär lika med 62,5 grader. Och Lägger vi ihop de här två, 62,5 plus 27,5 så får vi 90 grader. för Vinkelsumman i en triangel är 90 grader. Och eftersom den här räta vinkeln är 90 grader så är U och V tillsammans 90 grader. Och Skulle jag ha räknat ut och fått den här vinkeln först så kan jag ju bara ta 90 grader minus den här vinkeln för att få den här andra vinkeln. Så eh, Det går ju ganska enkelt att göra på det sättet också. Men svar här. Minsta vinkeln. är, nu ska vi se så jag skriver rätt här, 27,5 grader.